God morgon på er allihopa. Jag och Molly är ute och tar en liten morgonpromenad så hon får kissa lite. Och nu bajsar hon. Hej då. Som sagt, vi är ute och har en liten morgonpromenad. Vet inte riktigt vad som händer idag. Jag är ledig från både jobbet och skolan, vilket är så himla skönt. Så jag, Molly kanske hittar på något. Elin kommer hit senare, jag vet inte riktigt vilken tid. För jag ska, hon har bal på lördag, så jag ska sminka henne. Nu får jag liksom se, jag ska sminka det på lördag. Det är det enda jag har koll på faktiskt. Så än så länge. Får se hur det blir. Hallå Molly. Ja, okej. Sorry, gotta give her some privacy. Nu är jag och Molly, är du trött? Hjärtat. Jag och Molly är hemma igen nu. Och jag tänkte fylla på lite nytt vatten åt henne. Och äta frukost, sen redigera vloggen ni såg igår. Frukost. Klar. Okej, så lite planer nu. Jag åker till mormor, jag var där i förrgår om ni såg den vloggen. Men jag bara tycker om att vara där. Alltså det är så mycket liv här mitt i stan. Så det är så skönt att åka ut till mormor och sen mormor är bäst. Så att, ska vi se om jag har med mig allting. Vloggen håller på att laddas upp. Så det är bra. Ska vi åka på den? Ska vi åka till mormor? Så nu sitter jag och Molly i bilen. Vi ska åka till mormor. Kanske undrar också varför jag är hos mormor så himla ofta. Men alltså, jag flyttar ju snart. Och det kommer bli så tråkigt att lämna mormor. Alltså det kommer bli så tråkigt att lämna alla. Men min lilla mormor liksom. Hejdå! Nu är vi framme på land. Ja, vart är vi då? Vart är vi? Vart är vi, Molly? Vart är vi? Är vi hos mormor? Nej, ingen bil, ingen buss. Jag vill inte ha någon puss. Det var ett flygplan, Molly blev jätterätt. Oj! Oj! Vem är det? Jag tror inte jag syns ens. Kepsen skuggar för mig för mycket. Nu sitter jag och mormor här. Vinka då. Jag är jättetrött. Är inte du då? Det är som vanligt. Ja. Nu ska jag spela Fia. Och vem kommer vinna? Det gör jag, Clarissen. Jag har faktiskt slagit dig ganska stort 2 gånger idag. Jag har faktiskt det. Det här är alltså matchen nu. Ett steg kvar och sen har någon av oss vunnit. Okej, slå då. Fan! Åh! Alltså det här ser så läskigt ut. Vart ska du? Så nu mormor, vill du berätta vad vi gör? Ja, nu förstår du, Clara. Ska vi gå ut och zooma om vi får kissa? Ja! Ah, vad bra att du uppdaterade. Kom då, gumman. Ja, nu är vi i alla fall ute och går med Molly. Och sen så ska jag åka hem, tror jag. Jag lämnar dig bakom mig. Det var inte stämt. Nej. Sådär, nu är jag och Molly på väg till bilen och ska åka hem. Elin slutar skolan alldeles strax, så jag tänkte gå hem och se om jag hinner duscha innan hon kommer. Och sen tror jag vi ska äta lunch. Och sen ska jag sminka henne. Men nu åker vi hem. Hejdå! Där, nu har jag suttit vid datorn ett tag. Jag är lite trött och jag tänkte hoppa in i duschen nu, för som jag sa förut så känner jag mig lite ofräsch. Sådär, nu har jag duschat. Det här är standarden när jag går ut duschen. Liten turban. Som jag sa precis, så sa att hon är på väg, så jag tänkte börja göra macaroni and cheese with SpongeBob. Jag köpte med mig typ 5-6 paket av såna här Kraft mac and cheese när jag var hos Jossa, så jag kunde göra dem hemma. Så jag och Elin ska göra den här nu. Alltså mac and cheese är gott, men alltså det är inget
speciellt, eller vad man ska säga. Alltså det är inte så här wow. Men jag tycker om det jättemycket. Visa i den här kameran. Men det här liksom Svampbob. We have Patrick. Och sen finns Blackwood. Och Gary också tror jag. Ja, Blackwood och Gary finns med. Alla dansar limbo. Hello, I'm here. Honey, I'm home. Yay! Och vi är makaroner. Och ost. Svamp och makaroner. Ja. Laga mat till mig. Så redan ätit. Så redan ätit. Det var sista dagen jag fick pannkakor i skolan. Jag var tvungen att äta. Massa mat här med. Miss. Titta. Miss. Familjen. Ja. Vi ska sminka oss. Nej. Klara ska sminka mig. Mm. Här. Hej. Här före. Mm. Jag var. Efter. No. Kolla. Jo men titta, blunda. Men hallå, ligg under täcket då. Nej. Du ställer så höga krav. Ja. Först fick jag inte ha tofflorna på mig. Sen var jag tvungen att lägga mig i säcken. Hur mycket begär? Det är ett jobbigt liv du har, Elin. Nu ska vi se på barnen i Bullerbyn för att vi är uppenbarligen 7 år gamla. Nu har jag lämnat av Molly. Nej, jag skojar. Nu har jag lämnat av Elin. Hon skulle på studentskiva. Jag och Molly är hemma nu. Hon är någonstans. Idag är ingen dag där det händer mycket. Skulle jag vilja påstå. Tiden på er. Klockan är 5:05 exakt. Och jag sitter och skriver på vår sista skoluppgift. Jag tror jag sa i gårdagens, eller förrgårdagens vlogg, att jag inte hade några mer skoluppgifter kvar. Men jag ljög för er. Jag har en skoluppgift kvar i företagsekonomi. Där vi ska starta ett café. Så det är där jag håller på med för tillfället. Och det är skitsvårt. Det är så jättemycket att tänka på verkligen. Och det är verkligen så här. Oh, jag orkar verkligen inte lägga ner energi på det här. Här vet ni, här är min planritning. Det ska vara ett bokcafé såklart. Just nu håller jag på med varulager och inventarier. Får se hur det här slutar. Snart ska jag och Alex gå till Subway. Alex kompis är också här. Och idag springer bland annat mina föräldrar blodomloppet. Och är ganska många i Linköping. Och de springer typ precis utanför där vi bor. Så varje år har jag och Alex suttit utanför och kollat på dem. Så jag tror vi ska göra samma grej igen. Vi ska också gå och köpa Subway och äta till middag. För att det är ju det bästa jag vet. Jag vill ha en Subway med. 22. Klä, vad gör vi nu? Huruvida deltagarna i Sveriges värsta bilförare kom på just detta för sin kväll. Nu. Molly, vad gör vi? Åh nej, det regnar på kameran. Molly leker katt. Vänta på att de ska springa. Ja, då tog jag. Men vad kom in i Johan? Wow! Då tänkte jag sätta mig och redigera den här vloggen och även typ göra de sista delarna på min företagsekonomi-grej som jag satt med förut. Och sen har jag inte läst på ett par kvällar så jag är lite sugen på att läsa i min bok som är den här. The Rest of Us Just Live Here av Patrick Ness. Så det är vad som händer nu. Jag hoppas ni får en jättebra fortsatt kväll där hemma och sen ses vi imorgon. Hejdå!